City. Jag var 8 år gammal. Ja, så jag minns inte så mycket egentligen. Jag minns att det var en kaotisk period hemma bara egentligen. På måndagen höll Expressen en minnesstund för reportern Arne Lemberg som sköts till döds i Uganda 1979. Och en bildväg har uppförts inne på redaktionen till minne av den mytomspunna reportern. På plats fanns hans hustru Anita och 2 barn, Josefin och Jonas. Det som hände din pappa, har det påverkat dig på något sätt i ditt arbete? Både ja och nej. Jag har inte så mycket minnen ifrån egentligen. Det är klart att man kan säga att det som händer många andra hela tiden, för det här är något som pågår, och förra året så dog 71 stycken journalister. Alltså det påverkar ju en i arbetet, att man blir mer och mer försiktig såklart. Man tar sig inte in i vissa områden. Tillsammans med Svenska Dagbladets utsände Carl Bergman och de tyska kollegorna Hans Bollinger och Wolfgang Steins från det stora tyska nyhetsmagasinet Stern så försökte Arne Lemberg ta sig över Victoriasjön med målet att få en intervju med diktatorn Idi Amin. Men gruppen dödades av Idi Amins trupper. Idag så tog du bland annat fram en kopia på Arne Lembergs sista manus som han lämnade. Hur kändes det att hålla i det och prata om det? Ja, vi har också, tror vi, tillgång till kanske en ljudinspelning av sista gången som Arne Lemberg ringde till Expressen och läste in sitt reportage. Det var så det gick till på den tiden. Det satt människor här och bandade samtalen och sen skrev man ut dem. Och att hålla i det här manuset, det var ju som ett eko från förr. Och han skriver ju också då om de faror som han befann sig i och han tvingas lämna en plats när det helt enkelt var risk för hans liv. Och 2 dagar senare, vet vi, sköts han till döds. Hur ska man jobba? Vad kan man göra för att förhindra att sådana här fruktansvärda tragedier händer? Det här har drabbat många redaktioner och vi som jobbar i Sverige minns ju naturligtvis det som hände Nils Horner på Sveriges Radio, frihetsjournalisten Martin Adler, Ulf Strömberg på TV4. Det finns en rad tragiska exempel från vår nutid på svenska journalister som har varit utsatta för det som drabbade Arne Lemberg också. Och de åtgärder man kan vidta, det är naturligtvis att så långt som det är möjligt säkerhetsutbilda sina journalister, göra rimliga säkerhetsbedömningar, se till att man har resurser både för research innan man åker men också för att skydda sig på plats. Och man kan ha en tät dialog med inte bara hemmaredaktionen utan också med lokala kontakter. Men alla de här måtten som man kan vidta kommer tyvärr inte att ge ett fullständigt skydd, och därför är det viktigt att uppmärksamma de här fallen och påminna omvärlden om det oacceptabla i att journalister blir måltavlor på det här sättet. Ska man någonsin avstå från att åka? Det är en väldigt svår fråga, och naturligtvis måste man göra den typen av bedömningar ibland. Man måste också värdera vad är liksom uppdraget och vad är. Men jag tror att det är väldigt svårt att sätta ett pris på journalistiken på det sättet. Och det är ju i så fall en möjlighet förunnad bara oss som lever i till exempel Sverige att avstå att resa till, säg, Uganda. De journalister som bor och verkar i de här områdena, de kan inte göra de valen, och de måste vi också komma ihåg en dag som denna.